What's up? Jag hoppas att allting är bra med er. Jag tänkte att jag ska ändå ge lite vlogg den här veckan så ni får veta ungefär vad som händer. Inte för att jag själv vet vad som händer. Och det är lite grann utav både det spännande och roliga att jag inte riktigt vet vad som kan hända. Samtidigt som det såklart är lite så här, man får lite ångest också av att man känner att ja, men det här kan gå riktigt bra, det kan gå riktigt dåligt. Och återigen så är jag ju här på rock bottom. Så längst fucking ner man kan komma. Och så är mitt liv just nu, och jag har sagt det förut, jag säger det igen. Alltså för min del, alltså i dagens samhälle, man faller inte så långt ner. Alltså det kan inte bli så jävla illa. Man kan liksom försöka göra sitt absolut fucking bästa och misslyckas då fucking totalt. Alltså man kan misslyckas så jävla illa och ändå så faller man inte så jävla lågt. Alltså man överlever liksom alltid. Det är inte så att man kommer sitta där och allting är katastrof. Så länge man inte har lyckats sabba alla sina relationer i livet. Jag menar, hur fan ska, alltså, om du lyckas sabba så många relationer att du inte, att du kan liksom falla till att bli luffare och ruttna bort på gatan, då borde du ta tag i ditt fucking liv. För att jag har sagt det förut, jag säger det igen, men alltså, goda relationer kommer man jävligt fucking långt på. För min egen del, på min egen hand, så har jag inte så jävla mycket, eller jag har typ ingenting. Förutom en jävla massa kompetens, eller jävla massa, men jag har kompetens för att jag har jobbat och jag har varit med om saker och jag har ansträngt mig och jobbat disciplinerat mot mål, och då bygger man upp en kompetens. Men generellt sett, det är inte så att jag har någonting på mitt namn, och det är skönt för då har jag ingenting att förlora, samtidigt som det är lite pinsamt faktiskt, jag ska vara ärlig, det är lite pinsamt faktiskt. Men som sagt, jag har inga problem med att förlora eller misslyckas. Så länge jag fortsätter gå all in för att vinna. För att, jag menar, man kan misslyckas 10 gånger. Men lyckas du den elfte, då har du lyckats. Eller hur? Man kan, alltså, folk är så fucking rädda för att misslyckas. Och det är ju därför jag tror att ingen riktigt kommer någon vart med det man vill komma. Alltså de flesta vill komma någonstans och kommer inte dit. Inte i det tempot de vill i alla fall. Och sanningen är att om inte du har ett rätt högt tempo mot vart du är på väg någonstans, så kommer du aldrig komma fram. För att det är dit du vill är mycket längre bort än vad du tror, först och främst. Och om du inte har ett högt tempo ditåt, så kommer du aldrig komma fram. Alltså jag tror inte det finns någon anledning någonsin att slösa en dag på att göra ingenting. Utan man måste någonstans, så måste man försöka ta sig framåt varje dag. Och det är vad jag tror på, och det är det jag håller på med just nu. Så jag försöker ta mig framåt varje dag, och just nu så är det jobbigt för att jag söker jobb. Men samtidigt så vet jag inte om det är lönt att söka jobb, för att förhoppningsvis så är det inte här jag ska jobba. Men jag söker jobb ändå, för jag kan inte sitta och göra ingenting och vänta på, alltså om någonting är i någon annans händer, så kan jag inte sitta passiv och göra ingenting och vänta på det. Utan jag måste ändå försöka få saker gjort. Så det är det jag gör, att jag försöker få så mycket jobb gjort jag kan utan att välja riktning någonstans. Så vad finns det då? Jo, det finns gym och det finns YouTube-kanalen. Så jag försöker göra så mycket så bra som möjligt för YouTube-kanalen. Jag jobbar med YouTube-kanalen och jag gymmar, och det är samma sak varje gång. Varje gång jag finner mig här på rock bottom, så gymmar jag typ 2 gånger om dagen. Så alltså jag tränar som ett fucking freak när jag är i den situation där jag är nu. När jag inte har något annat jobb på dagen, då brukar jag brukar landa på 2 pass om dagen då. Och jag bara slaktar gymmet. Jag vet om att folk tycker att det är överträning, men om det är svårt för någon att säga till mig att jag övertränar och att jag inte borde göra det när jag växer som fan, okej? Så innan ni lägger den att jag med 2 pass om dagen hela tiden är för mycket. Jag vet om att du tycker att det är för mycket, okej? Och det är säkert för mycket för dig, men jag växer som fan, okej? Så bara titta på. Och jag kan säga det just nu, jag ser inte imponerande ut just nu. För att det är så min fysik fungerar. Jag är lite fluffig och då ser det inte så cool ut. För jag är inte jättestor. Jag är inte, rent fysiskt tar jag ändå upp jättemycket plats. Men vänta på att jag blir lean. För jag kan säga att jag har mer massa på mig nu än vad jag någonsin har haft. Jag har brutalt mycket mer massa på mig nu än vad jag någonsin har haft. Och det kommer innebära en helt ny look när jag blir rippad igen. Så när jag väl blir lean, då jävlar, då ska ni få se någonting. Med det sagt så hoppas jag att du har det riktigt jävla bra. Jag vill att du gillar videon ifall du uppskattar videon. Och att du prenumererar på kanalen ifall du vill hänga med och se vad som händer för mig nu framöver. Och jag kommer lägga ut en massa gymcontent också. Jag ska försöka bli duktigare på att förklara övningar. Ofta så bara kör jag övningar liksom. Jag förklarar inte så mycket. Men jag vet om att jag kan hjälpa många där ute genom att förklara mer. Så jag ska försöka förklara mer. Så vill du se förklaringar på övningar, hur man utvecklas i gymmet och bara se hur det går för mig, så prenumerera på kanalen. Så syns vi nästa. Ha det nice.
All right, så vi kör en voiceover nu på mitt bröstpass. Jag kommer gå igenom vad jag tänker på, hur jag strukturerar mitt bröstpass och hur man gör så bra som möjligt för att få ut så mycket resultat som möjligt i form av bröstgains. Så jag ska förklara alltihopa. Jag kommer titta på samma sak som ni tittar på, bara så ni vet. Så då kör vi. Så jag börjar mina bröstpass oftast med en övning som är skonsam för min axel. Och då innebär det oftast att jag väljer någonting som inte är frivikt. Det här är en maskin som finns på Fitness 24/7. Notera hur jag visar med mina axlar där, att man vill ha axlarna och skulderna bakåt roterade. Detta gör du genom att aktivera latsen. Så du spänner ner latsen helt enkelt för att poppa upp bröstet. Och sen så håller du bröstet upppoppat genom rörelsen. Nästan att medan du pressar så poppar du upp bröstet ännu lite högre genom rörelsen. Jag gillar att börja den här övningen ovanifrån. Alltså att jag sätter mig inte ner direkt i sittande position. Vi får se här ifall det syns. Så jag börjar stående uppifrån. Lägger händerna på handtagen. Och sen så sjunker jag ner in i övningen. Och medan jag sjunker så håller jag min kroppsvikt uppe lite grann med händerna. Detta gör jag för att aktivera mina lats. Så jag har mina lats aktiverade genom hela rörelsen. Och det är så man ser till så att man träffar bra på bröstet. Och dessutom inte sätter sin rotatorkuff eller sina axel i någon dålig position för att skada sig. Så den här maskinen är, jag skulle säga att den 7 av 10, 8 av 10. Den är helt okej, rätt bra, men den är inte jättebra. Det är det som finns på 24/7 och man ska inte klaga på gymmet. Det finns absolut tillräckligt bra maskiner för att göra mycket gains. Den här gången så började jag med ett högreppset och sen så kör jag lågreppsetet som kommer nu. Anledningen varför jag gör den ordningen är att de flesta väljer att köra det tunga först och sen det är högrepps. Anledningen varför jag gör det i denna övningen är för att jag gillar att se till så att jag är riktigt varm och god innan jag går in på det tunga. Och det bästa sättet att göra det på är att ha fått in ett högreppset och fyllt upp muskeln med blod redan innan. Så får vi se här om jag når fail. Så som ni ser här, den ligger tydligt på mitt bröst, den övningen. Och där tog det stopp. Så ni märker att när jag upptäcker att det inte längre går, då skiter jag i det. Jag behöver inte stå och grinda eller komma snett med någon axel eller någonting. När det är klart, då är det klart. Nu går vi över till en incline barbell press. Detta skulle jag säga är den bästa, alltså bokstavligt talat, den bästa övningen för att bygga massa på bröstet. Det är svårslaget. Så jag kör med 80 kilo, väldigt kontrollerat. Djupet på övningen går jag på känsla, så jag har inte bestämt innan hur djupt jag ska gå när jag kör den övningen. Utan jag sänker ner vikten sakta men säkert tills jag känner att ja, men där räcker det för mig. Jag vill inte gå djupare än så, det kan sätta min axel i riskzon eller något sånt där. Och så ser ni där att jag hittar inte riktigt rätt, jag lyckas inte låsa fast min höger axel i rätt position. Och då skiter jag i det, jag kör inte en rep till ifall min höger axel inte vill. Och det är för att jag har en muskel där som är svag, min högra rotatorkuff är inte särskilt stark. Och då får man jobba med det man har helt enkelt. Så det var inte värt att försöka hämta en rep till när jag inte hade en stabil bas att göra det ifrån. Det här sättet är mitt andra sätt på samma vikt. Och ni kommer kunna se här i, om ni följer min höger arm, alltså den tatuerade armen. Och så kollar ni på axeln och så jämför ni med vänster för att se hur tydligt det syns. Det syns, men inte där bör det komma. Okej, nu ser jag det. Höger axeln jämfört med vänster axeln. Jag är inte lika stabil på min högra sida som på min vänstra sida. Och ni ser där, där tog det stopp. Där. Jag hade kunnat pressa upp vikten där, men jag valde att inte göra det och dumpa vikten på den lägre nivån. För att jag inte ville pressa ur en dålig position med min rotatorkuff på höger axel. Och det är en sån sak man lär sig, alltså när man ska köra och när man ska skala tillbaka. För de allra flesta skulle jag säga att man måste lära sig att skala tillbaka tidigare. Om du kommer få bröstgains eller inte, avgörs inte ifall du tar den där sista reppen med dålig form. Alltså det kommer inte ge dig, alltså det kommer ge dig så lite extra för en så ökad skaderisk så att det inte är värt det. Jag sänker vikten till 60 kilo och kör ett högreppset. Här bara pumpar jag. Som sagt, detta är en riktigt, riktigt bra övning för massa på bröstet. Och jag skulle säga att om man är ute efter att bygga muskler specifikt, man har valt det. Jag är ingen powerlifter, jag är ingen strongman. Jag är inte bara en gymbro som går in och leker. Eller jag går inte in och ska lära mig allting, utan jag ska bygga muskler. Detta är det jag ska göra. Då skulle jag säga att detta är övningen för bröst.
Detta övningen som du vill göra din progressive overload på, detta övningen som du vill maxa. Och så får du se vad din axel klarar. Jag klarar den övningen en gång i veckan eller varannan gång i veckan ungefär för min axel. Och det är det man måste lära sig själv. Så vi går över till en flyövning här. De här flymaskinerna är skitbra. Först och främst, man kan välja hur långt bak man ska gå. Så du kan välja ifall du känner att du tar stopp där eller någonting. Du kommer förbi en viss gräns och du känner inte mer stretch i bröstet, men axeln gör ont och så. Skit i den biten då. Du behöver inte köra det. Och så kör man på känsla, man klämmer bröstet. Ni kan se där alltså hur... Alltså 90% av mitt fokus i min hjärna ligger i bröstmuskeln. Och jag bara klämmer och klämmer och klämmer och tar ut bröstet så mycket det bara går. Jag bryr mig inte ifall jag lyckas få vikten att flytta sig eller inte, ifall jag får en rätt till eller inte. Utan det jag bryr mig är, kan jag aktivera bröstet mer? Kan jag flexa bröstet så att vikten rör sig in i positionen? Om jag inte kan göra det, varför ska jag göra en rätt till då med axeln? Det finns ingen syfte med det. Så bröstet i fokus och så bara klämma så många som möjligt. Jag höjde vikten ett steg där. Jag kan säga att i flymaskinen så är det nästan alltid när jag kommer till den så är det påsatt tyngre vikt än vad jag tar. Alltså jag måste nästan alltid sänka vikten. Och jag tror inte att det är så många på gymmet som är starkare än mig. Utan det är en fråga om att de flesta som kör den övningen bara försöker muskla igenom den. De försöker bara ta i allt vad de kan. Medan om man lägger vikten på bröstet mer specifikt så blir man inte riktigt lika stark. Men man får en effektivare träningsmetod, en effektivare pass. Så istället för att fucka upp ursäkta mig. Istället för att fucka upp centrala nervsystemet, ta ut sig helt och hållet. När bara en liten del av det går till bröstet. Varför inte spara på återhämtningen och lägga en större del på bröstet? Nu går jag och kör hantelpress. Detta gjorde jag egentligen för att det inte fanns så mycket alternativ. Jag brukar inte köra hantelpress på slutet av passet. För att när man är lite trött så är det jobbigare att stabilisera. Men jag tog en hantelpress, jag wingade vikten, jag visste inte vilken vikt jag skulle ta men det kändes bra. Och så bara pumpade jag reps, så jag ville bara få in en övning till. Vilken övning hade inte spelat så stor roll egentligen, utan jag ville bara ha en övning till och det är ju med rätt begränsat. Så ser ni hur jag pumpar. Det jag gillar att göra när jag fokuserar på pump i slutet av passet, det är att göra superset eller triset, alltså tre set på rad eller fler. Så det jag gör efter här, snabbspola lite grann, det är att jag kör push-ups mot hantlarna, mot hantelstäken. Och om man rent visuellt kollar på hur kroppen rör sig, hur mycket armen viker sig, vilken riktning man har på underarmen och så vidare, så ser det visuellt ut som att det är triceps och frontdelten som jobbar. Men genom att rikta händerna inåt, att fokusera på att klämma inåt, så lägger man ändå vikten på bröstet. Men det kräver mind-muscle connection och det kräver övning. Så om man bara går in och ska härma min form, då blir det nog mer triceps och axel. Och så avslutar vi med en flex såklart, så vi försöker flexa bröstet så mycket som möjligt. Och pumpa där. Och sen så kör jag lite posering. Så jag checkar ut nu och så får ni checka mig posera. Så tack för att du gillade videon. Just det, jag bara antar att du gillade videon. Tack för att du gillade videon. Absolut. Vad är det spelet? Memoir 44. Memoir 44. Right, så vi spelar krig. Mm. Jag är ju uppenbarligen nazis då. För att jag är tysk. Så ja, så är det i alla fall. Någon måste ta nazis och jag är tysk. Så jag är nazis nu. Mm. Och vi ska liksom panga på de andra då. Exakt, och då har jag då en reenactment av Omaha Beach då. 1944 när de allierade började då återta stora delar av Europa. Hur fan fick de pansarvagnarna i vattnet?
Vi kan googla på det, men de använder speciella sorters flyt, liksom, utrustning till det. För fucking pansarvagnar. Exakt. Det är fan. De tänkte där. De. Ja, det måste vara många matematiker som satt och räknade på flytkraft. Flytkraft, ja, exakt. Mm. Ja, men vi kör detta nu i alla fall. Jag ska vinna. Nej, kör vi. Så skillnaden mellan i verkligheten och dyk till här, det är att här vann nazisarna. Ja, exakt. Så hade jag varit med i Nazi-Tyskland, då hade nazis varit värre nu.